När 30-åriga Karina Vetrano inte kom förbi sina föräldrar efter sin vanliga joggingrunda blev de oroliga. Försvinnandet anmäldes till polisen och under onsdagen hittades hon död i ett skogsområde utanför Queens i New York. Den som hittade Karina var hennes pappa. Pappan brukade följa med sin dotter på joggingturer och visade därför polisen hur Karina brukade springa. Och när kroppen hittades hann inte poliserna hindra pappan från att springa dit. Karina hade blivit strypt och våldtagen innan hon lämnades ut i det höga gräset. Det rapporterar New York Post som också har pratat med en vän till pappan som säger att han är traumatiserad. Polisen utreder nu vad som kan ha hänt 30-åringen och man håller förhör med bland annat hennes sexpojkvänner.